tjenare, välkommen till Morningstar. Vet du, jag är på ett fantastiskt nytt ställe. Kolla här, ska du få se. Kolla här, vilken utsikt va? Man ser hur långt som helst. Båtarna seglar. Och här, där sitter Josse och där borta är Anna och Hanna sitter där. Vi är några stycken som är ute och seglar idag nämligen. Och det är så bra för vi har en med oss som kan och vet allting. Han heter någonting väldigt snyggt. Han är inte samma som jag, han heter Lennart. Han sitter här, ska jag säga. Han sitter bakom en där sitter. Tjena Lennart. Hallå. Tjena. Och vet du, att ha med Lennart när man är ute och seglar, det är bra, det är tryggt. För han är en fenomenal. Det betyder att han är jätteduktig på att segla. Man kan vara helt trygg i båten när han är med. Och nu är vi på en ö som heter Vrångö. Och han visar oss alla grejer runt här. Han vet allting, det är jättebra. Man får hålla sig nära honom om man vill veta någonting. Precis som det är med Jesus. När Jesus är med, då kan han visa och leda oss så att vi hittar rätt och sådär. Och du vet, det finns en sång som heter "Med Jesus i båten kan jag le mitt i stormen". Det är nästan samma med Lennart. När han är med i båten, då kan vi le mitt i stormen. För att jag inte är på stormar så mycket idag. Men han är inte lika bra som Jesus, det är han inte. Men han tror på Jesus. Och vet du vad hans båt heter? Det ska han få säga själv. Vad heter din båt, Lennart? Den heter Jesus for Life på engelska. Vad betyder det på svenska då? Jesus för livet. Just det. Häftigt namn va? Så när vi seglar så alla som ser båten ser att det står Jesus for life på sidan. Så det är jättefränt. Men nu får du ha en bra dag så ses vi imorgon igen. Hej då!